Om ni har tittat på de andra filmerna som handlar om Windows Server 2008 R2 Foundation Edition så vet ni nu att vi har klarat av att installera den, sätta upp Active Directory, vi har delat ut filer, vi har delat ut skrivare och gjort lite andra små saker. Vi har satt upp en DSP också. Nu sitter jag på en Windows 7-maskin som sitter i den här miljön och jag ska lägga till den i domänen så att jag nu kan logga in med mitt domänkonto. Och det gör vi genom att gå på startknappen. Computer och Properties. Och där har vi längst ner någonting som heter Computer Name och där ser vi att den är med i en workgroup. Genom att klicka på Change Settings och Change Domain så tar vi här och skriver in firma.local. Och då bör jag få upp en dialogruta för inloggning och då skriver vi in administrator och dess lösenord. Det brukar inte ta så där jättelång tid, men det kan dröja upp till någon halv minut, ibland någon minut kanske. I det här fallet gick det fort och så trycker man på OK. Och därefter så säger den att den måste starta om och då tycker jag att vi gör det. Startar vi om den maskinen och så fort den är omstartad och klar, ja, då loggar jag in på den här maskinen med mitt domänkonto. Och om allting är riktigt bra så kommer jag då att få en uppmappad enhet till G-kolon och förhoppningsvis också en skrivare. Så där, vi trycker på Ctrl-Alt-Delete och loggar inte in i den lokala konton utan vi väljer Switch User, Other User och skriver firma / administrator password 01. Och som ni märker så tar det alltid tid första gången man loggar in och det här beror på att den kommer att skapa eller bygga upp den användarprofilen som användaren kommer att ha. När man väl har gjort det så går det naturligtvis mycket, mycket fortare att logga in nästa gång. Men just första gången så tar det någon halv minut att logga in ungefär. Så där, då har jag loggat in i domänen istället. Och om vi tar och öppnar My Computer så ser vi att vi har en G-kolon som heter Public Documents, precis som det var tänkt att det skulle vara. Och helt enkelt, krångligare än så är det nu inte. Jag kan nu skapa kataloger, jag kan lägga dit filer. Och sitter man på en annan dator så kan de personerna också komma åt de här filerna naturligtvis. Och med det så har vi tittat på hur man lägger till en arbetsstation i en sån här liten domän. Återigen, Foundation Server är egentligen en lillebror till det vanliga standard Windows Server 2008 R2. Och den har bara ett fåtal begränsningar, framförallt i antalet användare som då är maximalt 15 på ett företag. Vill ni veta mer om det här så går ni till microsoft.se/smb. Ha en bra dag. Hej då!